Då ska vi se vilket tal som ska stå i rutan här. 4 plus 8 gånger någonting ska bli 36. Och då får vi fundera om jag drar bort här 4 på varsin sida så får vi veta vad 8 gånger det här ska bli. Och då ser jag att det blir 32. Så det vi ska skriva om här det är alltså att 8 multiplicerat med den här parentesen som är en ruta minus 1 ska bli 32. Och någonting, gånger 4, förlåt, någonting gånger 8 ska bli 32 och då måste ju den här parentesen den måste vara 4. Så den här parentesen minus 1 måste vara lika med 4 eftersom 8 gånger 4 är 32. Så någonting här minus 1 ska vara lika med 4. Ja, då måste den här rutan vara en 5. Så svaret Talet fem ska stå i rutan.